Anda. Ekholm. Har med sig två lagkamrater. Väljer att spela ut till Pokeri som försöker att trycka sig förbi. Och så är det tur att in med bollen i mål från Ekholm som fanns där inne i mitten. Och det är ledning för hemmalaget Vetlanda. För hemmalaget. Sävström då för Sandviken. Kan det komma en replik direkt här? Och det gör det ju faktiskt. Hannes Edlund kvitterar per omgående och det var inte många skadin som var med där framme. Som gör att Sandviken kan få det här anfallet. Skottläge också. Och det är ju ett jätteläge. Kan han peta in en mål? Det gör han också. Och det är han som ligger bakom hela anfallet faktiskt. Skott igen då. Och det går in mål! Det är inte i antal varit en minuter. Svar ja. Lyftning framåt. Hamnar hos Sandvikens spelare och det är mål. Och ett märkligt bandemål får man säga, Thomas. Ja, det höll på att bli en repris på det vi såg i inledningen. Pökeri. Mål. Mål. Är nollgradig. Så det är inte direkt någon värme att tala om här inne. Det är någon varma ute nästan. Kommer skottet. Och den sitter. Och det är väl Patrik Johansson som drämmer in den här. Ja. För slutspel så småningom. Agnes Nemi. Även andra spelare som borde gilla att det finns en del ytor. Fin passning in i mitten. Vilken passning in till Linus Forslund och det är kvitterat. Skott utifrån av Henriksen. Och den sitter ju. Vaknat till liv lite nu i slutet. Började matchen väldigt bra och borta. I slutet av första halvlek såg man inte mycket av honom. Men nu har han kommit tillbaka. En fröjd att se. Och det var på den här hörnan du sa det skulle bli mål, va, Thomas? Ja, det är inte ert ljud som ligger före tv-bilden. Utan det var ju precis vad Thomas hade räknat ut med sitt matematiska snille att det skulle bli mål på väg ett avslut mycket tidigare. Det blir som en extra passning istället. Sandviken, ledning 6-4, kommer i ett läge för 7-4 här också.